Tobias Forge är frontmannen i ett av Sveriges största metalband, Ghost. Han är P4 Extra-gästen. Vi pratar om valet av att vara anonym som artist, om förlusten av sin storebror som påverkade honom starkt. Och så säger han att han tar på sig sina sjöben när han nu drar ut på världsturné. Lyssna på honom. Jag heter Karin Frick. Välkommen till P4 Extra, Tobias Forge. Ja, men tack så mycket. Vad kul att ha dig här. Tack för att jag får vara här. Ja, det är väldigt roligt. Du berättade när du kom in här att här känner du dig lite hemma i den här studion. Ja. Du spelar in sommarpratet här, ditt sommarprat. Ja, precis. Ja. Vad får du för känsla då när du kommer tillbaka? Ja, men härligt. Det var ju en härlig tid. Nej, men det var ju mysigt. Det var här med Henrik Jonsson och ja, nu minns jag inte vem det var som var tekniker då. Ja, vi satt här några timmar och tragglade oss igenom det där. Var det svårt? Ja, det var det. Jag lyssnar på det. Det är väldigt gripande. Inte minst sista delen är ju... Det är tårar i ögonen då. Ja, jo, nej, och det var... Då satt jag nog... Jag har för mig att jag satt där du sitter nu. Och sådär. Men alltså, överlag så var det ju en positiv process. Och sådär. Och jävligt att vara här. Jag älskar ju den här miljön och radiohus och sånt där. Vi kan komma tillbaka till sommarpratet lite senare. Men nu ska ni ut på världsturné med Ghost. Och bland annat då spela i din hemstad, Linköping. Vad har du för relation till Linköping idag? Nu, alltså en bra relation, men frekvensen av mina besök är väl sporadiska, ska man väl säga. Och jag åker ofta ner när det är någonting ganska praktiskt så där, som jag ska göra. Nu har ett par kompisar till mig har en restaurang där nere, så det blir ofta så att man liksom gör det praktiska och så går man på deras restaurang. Det är väl trevligt. Jättekul. Ja. Och det enda som jag grämer mig lite så, det är att jag har syskon som bor i Linköping, eller rättare sagt i närheten av. Så jag har liksom inget föräldrahem där. Och det hade jag väl i någon perfekt värld så, om jag fick bara regissera helt filmen själv, så hade det varit härligt att komma hem liksom. Ja, men ha ett föräldrahem, någon gammal onkel eller någonting som man älskade att vara hos, som bodde i någon gammal mexitegel, vill jag säga. Jag kunde ligga och mysa ner i en sån här 70-tals gillestuga liksom. Det hade varit härligt. Du får komma hem när det är dags för turné istället. Men det blir Linköping och Sandviken i Sverige, va? Men annars 56 spelningar på en världsturné. Det låter väldigt intensivt. Vad tänker du kring det? Ja, nu ska jag inte låta så och säga att det låter lite, men i sammanhanget så är det ganska normal och kanske lite i underkant. Vi brukar göra mer. Så en albumcykel, som det så vackert heter, brukar ju vara 120 kanske, eller någonting sånt där. Så det här är ändå hyfsat smooth liksom. Men det är väl också, med det sagt, så kanske det betyder att det är inte riktigt allt som vi ska göra. Vi ska göra lite till. Och så blir det resor och liksom, ni kommer nog ha att göra, om man säger så ändå. Oh ja. Jag tänker att vi ska lyssna på låten Spillways, den här versionen med Joe Elliott från Def Leppard. Hur kom det sig att du släppte den på nytt tillsammans med Joe? Alltså det finns egentligen inget annat sätt att berätta det än att han spelade in den, och när jag hörde den så jag fick det förklarat som att han var intresserad av att göra det, för att han var ett fan och sådär. Jaha, så det var kul. Och sen så var det bara ett faktum plötsligt, och så hörde jag bara, är det han? Jag fattade inte liksom att det var gjort redan. Ja, men nu måste vi ju, då gör vi, vad gör vi nu då? Ja, och så träffades vi och snackade om vad ska man göra för kul. Och då blev det den här lilla videosnutten, och ja, allting är liksom helt baklänges, för ofta så brukar man ju ses på puben först och komma på idén. Och här var det tvärtom nästan. Härligt ändå. Ja, verkligen. Vi tar och lyssnar lite. Spillways med Ghost och Joe Elliott. Och idag så gästas jag av Tobias Forge, låtskrivare, musiker och frontman i hårdrocksbandet Ghost.
Så kul att ha dig här, Tobias. Bandet är ju känt för sina masker och anonymitet. Varför bestämde du dig för att börja uppträda anonymt från början? Där och då så hade jag ju ingen tanke på att det skulle bli något jobb av det. Att det skulle bli jobbigt eller ta tid i anspråk förstod jag, eller hoppades jag på. Men just där och då så var det nog en av de få gångerna i livet jag hade lite pragmatiskt utgått från att det blir nog ingen rockstjärnekarriär. Utan jag kanske vackert måste bara acceptera att jag får ha ett vanligt jobb. Och, för jag hade barn precis fått och verkligen önskade barn och inget annat än ett lyckligt liv så, men helt professionellt så kände jag mig ganska offside. Och då tänkte jag så här att om mitt liv ska ha någon form av mening helt kulturellt så måste jag ha någon form av hobby. Och då tyckte jag att det här projektet Ghost som var en av alla då projekt jag höll på med var det som jag helt intuitivt förstod bäst för att jag kunde titta på det objektivt och kände att om jag fattar vad det här är då finns det ju en chans då att jag kanske kan övertyga andra om vad det är för någonting. Och då krävdes det lite att liksom jag inte själv som person var en del av ekvationen. Till skillnad från om jag hade varit en solokarriärskille som satt och sjöng om hur det är vid Stångån. För det känns ju som att någon annan redan har gjort. Så det var liksom inte intressant att bli liksom Winnerbäck på engelska. Utan skulle bryta helt liksom. Ja, men exakt. Så jag hade inte så mycket att säga om mig själv utan då hittade jag på en värld. Och då gick det som gick. Men har det liksom inneburit några svårigheter att hålla sig själv hemlig så länge som du ändå gjorde? Alltså det var mest en impraktikalitet skulle jag vilja säga att det är inte ens ett ord men du vet vad jag menar. Bra ord ändå. Vad sa du? Bra ord ändå. Så. Ja, det är funktionellt. Det var alltså så här. Jag hade ju redan spelat i band innan. Och i bandsammanhang så där alla känner alla. Och i en ganska liten genre där jag hade liksom snurrat omkring ganska länge i liksom metal undergrundsscenen så kände jag mig själv inte helt okänd eftersom jag ändå var igenkänd för någonting i en väldigt liten krets. Och där och då i början så var ju inte Ghost egentligen tänkt att bli någonting annat än någonting som skulle tilltala människor som var i den kretsen. Så att begreppet anonym var nog väldigt inom citationstecken. För att alla som känner till mig, alltså 2010, visste att det var jag som höll på med det här. Sen när det liksom 7 år senare blev någon form av avmaskerande. Det var inte som att jag gick ifrån okänd till jättekänd. Nej. Utan det var bara en liten formalitet som ändrades. Men det som gjorde det väldigt mycket enklare det var ju att jag kan sitta och göra intervjuer på det här sättet. Istället för att hålla på och klä ut det varje gång. För det tar väl en hel del tid kan jag tänka mig. Ja, och kraft. Men också bakgrunden till att ditt namn blev offentligt var ju även en tvist med dina tidigare bandmedlemmar gällande ersättning. Och det gick ju faktiskt till tingsrätten. Hur ser du på den händelsen idag? Ja, nu när det har gått en ganska lång tid. Ja, det är några år sedan nu när jag tänker efter. Så har man ju en annan relation till det. Och jag kan till och med, alltså, även om det i grund och botten var en negativ upplevelse som jag såklart, alltså hade jag fått regissera om filmen hade den inte sett ut så var det också lärorikt och man lärde sig massa saker om både sig själv och andra. Alltså så att jag har faktiskt ganska lätt att se det också som en positivt berikande händelse. Del av mig och min process. Men det är som livet. Ja. Allting är inte en räkmacka utan till slut så samlar man ihop både det som har varit bra och mindre bra. Nej men precis.
Jag är så glad att du är här, Tobias Forge, som är P4 Extra-gästen. Vi ska prata mer om dagen då du slog igenom med rockbandet Ghost. Men jag tycker vi tar och lyssnar på lite mer av er. Här kommer Marion Cross. Ghost med Marion Cross, och jag gästas just av Ghosts Tobias Forge, bandledare och frontman. Du är dagens P4 Extra-gäst. Vad känner du när du hör den här låten? Glad, alltid faktiskt. Jag är väldigt, inte bara lyckligt lottad att man har haft framgång med en låt sådär, men att man har fått framgång med en låt som man faktiskt tycker om själv. Ibland så kan det ju bli lite, beroende på lite vilket perspektiv man har, men när man har lite så här one hit wonder, det är rätt att det blir ett komplext problem. Det finns ju exempel på andra band som liksom aldrig liksom egentligen har jobbat för att ha någon kommersiell karriär, och sådana som liksom har fått liksom i princip sin karriär grusad på grund av att de har fått en stor hit. Spin Doctors var en sån där, liksom, alla vet ju att Two Princess är förlåt, men säg en annan låt. Den vill man inte ha. Och jag är väldigt glad över att det just blev den låten, och det var en låt som redan liksom figurerade och var redan en inrepad låt i våran repertoar. Den hade redan existerat egentligen i 50 år enligt storyn, men vi hade redan spelat den i 4 år liksom, i vår repertoar. Och jag var redan jag älskade att framföra den. Och det är inte alla som gör med sin enda stora hit sådär. Men vilken succé det har blivit med Ghost. 15 år sedan du startade rockbandet, och din bror gick ju bort samtidigt som du slog igenom. Du pratade ju om det här i ditt sommarprat bland annat. Kan du berätta om hur det var den dagen? Den dagen var ju egentligen inte en dag, utan processen, vad ska man säga? Den dagen han gick bort var ju egentligen påminner ju väldigt mycket om, som alla upplever egentligen, en bortgång. Framförallt om den är i det här fallet då något prematur. Får man väl ändå säga på sätt och vis. Alltså han var 41 år gammal och hade ju levt ett liv så med barn och varit gift och älskat och allt sånt där. Så det var ju bra, och hade verkligen njutit av livet också. Men det var ett hjärtfel som gjorde att han gick bort. Ja, precis. Fick vi reda på sen. Så att men just hur, som något konstigt resultat då av den här, eller jag vet inte vad man ska säga, det var ju ett udda inslag i sorgeprocessen, var ju att jag plötsligt blev väldigt upptagen av den här karriärsboosten som inte på något sätt hade egentligen med hans bortgång att göra, utan det bara råkade sammanfalla samma dag. Och karriärsboosten, om någon undrar, var att jag hade ju flera år skrivit material då, till det som skulle bli Ghost och Ghosts första platta. Men i och med imagen och i och med liksom tidsbrist och allting, så var jag liksom lite så här, jag hade liksom bestämt mig för att det ska presenteras över natt på den här hemsidan. Det fanns en community på den tiden som hette MySpace, som var musik, det var till för människor som gillade musik och kultur, och som ville man sprida sin musik, så kunde man göra det på ett sätt som man inte riktigt kan egentligen idag i social media, eftersom social media är så baserat på att man helst inte ska bli bombarderad, även om alla blir det. Men MySpace då, dit anslöt sig människor som var okej med att bli approcherade med att man ville att de skulle lyssna på ens musik. Så jag hade ju liksom i säkert 1 års tid suttit och liksom byggt upp en stor bas med människor som är helt ovetande om vad de skulle bli utsatta för,
som jag tänkte, de här gillar nog den här musiken som jag har skrivit. Och då var det verkligen en blitzkriegsattack en dag, den 12 mars 2010, där jag gick till full frontal invasion liksom. Och det råkade ju vara den dagen han gick bort. Så det tog ju någon dag till för mig i och med hans bortgång att liksom egentligen riktigt rekognosera vad som hade hänt då. Sådana kontraster. Ja, och det är ju svårt att inte känna någon konstig känsla av kuslig timing där. Du har beskrivit din storebror som en förebild och lite som en pappa. Han var 13 år äldre än du. Hur såg er relation ut? Genom alla år så var den ju på liksom skiftande, kan man väl säga. Så ofta när jag pratar om honom och hans importans i mitt liv så pratar vi ju egentligen specifikt om när jag var liten. Så när jag var liksom i förskoleålder så var ju han tonåring. Och pratade mycket om Iron Maiden och Metallica, och han tog med dig mycket inom musikens resa, för det pratade du också mycket om i ditt sommarprat, att tänk om du hade fått se det här, brorsan, det jag gör nu. Ja, men verkligen. Och överhuvudtaget så var han bara en väldigt underhållande person som var intresserad av kultur i största allmänhet. Väldigt litterat och extremt läskunnig, eller vad säga. Han läste väldigt mycket och väldigt väldigt i kontakt med alla sina känslor. Yvig, snäll och intresserad liksom. Det påverkade mig enormt som barn. Och sen så när han flyttade hemifrån och ganska snabbt därefter liksom lockades in i själva familjeliv och sånt, och då var ju kontakten kanske lite mera normaliserad i att jag bodde hemma fortfarande och han var familjefader. Och då tittade väl hans gamla jag fram då och då, snarare än vara en av mina vårdare, eller vad säga. Men de sista åren så hade vi kommit ganska nära igen, för att jag hade bott i Stockholm ganska länge. Jag flyttade upp till Stockholm när jag var 16 och hade flyttat tillbaka när jag var 25. Och det sammanträffade med att han också då flyttade tillbaka till Linköping samtidigt. Så det var ju några år av ganska roligt häng där vi för en gång skulle nästan vara jämnåriga, kan man ju säga. Och jag är säker på att han finns med dig på något sätt nu fortfarande varje dag, och nu när ni ska ut på den här turnén som startar den 15 april, vad ser du fram emot? Alltså det är så många saker med turnerandet som är kul, som kanske inte är det som man direkt tänker på tiden på scen, utan det är ju en helhet. Vad tycker man om att vara på havet? Liksom? Det är ju allt. Det är ju havsdoft och fiskar och gungande. Och alltså, turnélivet påminner ju väldigt mycket, i alla fall på min nivå så påminner det väldigt mycket om att vara på havet. Det är nya hamnar och man måste ju ha sina sjöben på sig eftersom man går omkring i en buss hela tiden. Och, det är ett nomadliv. Ja. Ett cirkusliv. Ja, men liksom. Så blir det. Och 56 hamnar kommer det bli. Hamnar inom citationstecken. Vi hinner med lite mera Ghost innan det är dags för Ekonyheterna, men tiden den går alltid så fort när man sitter här och pratar. Tobias Forge, tack för att du var här idag och gästade P4 Extra, och lycka till med turnén nu. Tack.